framgång! Någon som har tagit av min mjölk och jag har skrivit mitt namn på. Så jag fattar inte vem det är som inte kan läsa innan till att bli galen. Ja, jag har ju laktosintolerans. Jag vet, Maggan. Det var inte så jag menade. Vart Ove någonstans? Har ni sett Ove någonstans? Ove? Är du där, Ove? Ja, jag är här. Det har bara uppstått en liten akut situation som krävde chefshand. Jag menar, kulorna måste ju in till företaget. Inklusive mums. Okej, nu har jag en fråga. Stämmer det att du har bokat ett möte med Hans Wiksten från Stockholms läns landsting? Motfråga. Stämmer det att du utlovat en fet bonus till den som lyckas fixa det här kontraktet? Ja, men så här är det. Som du känner till så finns det ju regler kring hur en offentlig upphandling får gå till. Så jag vill inte att du springer iväg och gör någonting nu utan att du diskuterar det med mig först. Okej. Tack för att alla kunde komma till detta möte med så kort varsel. Tack för att ni kom allihopa. Ja, du behöver inte tacka dem. Fast du tackar. Okej. Kolla in detta, mina vänner. Hans Wiksten, Stockholms läns landsting. Wiksten är den som bestämmer vilket företag som ska få leverera kontorshygienprodukter till samtliga vårdcentraler i hela Storstockholm. It goes without saying att det här är ett oerhört viktigt kontrakt för SKH. Därför har jag bjudit hit denne Hans Wiksten på en liten meet and greet senare idag. Lite greeken, lite meet and... Fast Ove... We're gonna meet him later. Jag förstår inte riktigt vad det mötet skulle tillföra. För det här är ju en offentlig upphandling, då måste vi ta hänsyn till LOU. Ja, ja, lagen om offentlig upphandling, LOU. Alltså det Lennart inte vet om affärer, det skulle man kunna fylla Globen med. Du hade kunnat fylla Globen, Lennart. Nej. Alltså det, ni som jobbar på säljavdelningen, ni vet ju precis som jag att affärer handlar om vem som funkar med vem. Vem man vill ta en öl med. Vem man vill ska bli gudfar till ens barn. Gudfar. Sådana saker. Som say hello to my little friend. Det där är Scarface, inte gudfaren. Jag tror inte det. Det är Scarface. Det viktiga här är ju att vi får Wiksten att känna sig hemma hos oss. Han ska känna att vi är hans vänner. Att vi är som han är. Men då måste vi också veta vem han är. Mm. Viking, din research. Tack så mycket. Tack också. Namnet är alltså Hans Wiksten. Hårfärg, Sandré. Ålder, 62. Civilstatus, gift. Det är en vanlig man. Med en vanlig familj. Eller är han egentligen så vanlig? Nej. Hans Wikstens son är nämligen... Bada bam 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 bam. Ett CP-barn. Nej, fast man säger inte så, Vicky. Vicky, ja. Nej. Jag förstår inte riktigt vad du pratar om nu här. Ja. Hans Wikstens son är... Har cerebral pares. Ja, hur ska vi använda det i vår meet and greet? Jag fattar inte vad... När Hans Wiksten kommer hit på meet and greet, då kommer jag spela CP. Alltså, varför ska du vara CP? Därför att jag låtsas vara CP och så tar du hand om mig. Nej. Så att det verkar som att du är ett superbra med... Nej, jag... Fast du bad mig att göra research här. Ja, så men då menar ju jag vad han har för favoriträtt. Vad han lyssnar på för musik, vad han har för fritidsintressen. Inte att han har en CP-skadad son. Herregud. Har du något mer? Jag är inne på Hans Facebook här. Det sa att han gillar Zlatan väldigt mycket. Det är jättebra, det är sånt vi behöver. Vi kör på Zlatan. Bra jobbat, Robin. Bra, Robin, vad fan. Fy fan, vad äcklig. Han har ett sip. Ja, jag vet. Fy fan. De är inte goda, de där.
Erik, han slutade. Så då blev jag erbjuden hans jobb som säljare. Så ja, nu sitter jag bredvid Viking. Och det är det kanske inte riktigt tänkt på när jag tackade ja till jobbet. Robin, skulle du kunna sticka iväg och hämta ett ögonmått och en synvinkel eller snabbt? Vi kan leverera, ja, absolut. Åh, förlåt Therese, jag är så himla nyfiken. Nu får du berätta. Vadå? I alla hjärtans, vad har du fått av Kenneth? Alltså, vi firar inte alla hjärtans dag så mycket. Det känns lite fånigt att det finns en speciell dag för sånt. Det finns liksom bättre sätt att visa att man älskar varandra. Som vadå? Vi ska ju gifta oss, till exempel. Ja. Har ni bestämt datum nu då? Nej, det har vi faktiskt inte. Inte än. Egentligen är det väl ett år från det man har förlorat sig som man ska gifta sig. Jag tror inte det är så nu för tiden. Hur är det nu för tiden då? Det finns ingen gräns, tror jag. Ja, och ni då? Har ni fått något? Nej, men Håkan har lovat att laga middag till mig ikväll. Jaha, okej. Okay. Trevligt. Jag har valt att inte få något i år. Jag känner att jag bara vill ge så det blir en slant i kaffemet Solna. Så får de göra något kul där också. Ja, vad gulligt av dig. Ja. Så. Du har inte fått någonting i år, Therese? Nej. Har du fått något? Kanske du skulle vilja ha en liten taste of the Viking. Nej tack, det är bara Viking. Förra året på Alla hjärtans dag så gav jag Kenneth en tavla där jag skrivit ut några av de finaste sms'en som jag skickat till varandra. Sjukt mycket text. Den var jättefin, men jag fattar inte, det var ju finare med en bild på något. Och jag fick en ask med asatkulor några dagar senare. Så nu firar inte vi Alla hjärtans dag så mycket. Lystring allesammans, nu är Viksten på ingång. Så att är alla beredda? Säg igen vad vi ska göra. Vi ska vara precis som vanligt fast lite trevligare. Och så försök prata om Zlatan. Jag vill inte prata om Zlatan. Tereski, skulle du kunna vara med i behjälplig mån och lite fika? Nej, fast jag är ju säljare nu. Ja. Du får fråga igen. Nej. Snälla. Det ser mycket bättre ut om det är en tjej. Alltså ingen sexism, utan det är faktum. Please. Please. Du får tisdag ledigt. Och onsdag. Hej. Jag skulle träffa Ove Sundberg. Jaha. Tjenare, mannen. Det är Ove Sundberg. Hans Viksten, I presume. Viksten, ja. Lite kaffe, kanske? Ja, snabb kopp kan jag väl tänka mig. Tereski, ordna kaffe. Två koppar. Mjölk, ja. Socker vill vi ha också. Så vi kan välja. Chop, chop. Ja. Ha, välkommen ska du vara, Hans. Det här är planen, kan man ju säga då. Det är här vi spelar. Själva spelet. Och så har vi själva spelarna. Masoud, hårt inköp. Det arabiska fullblodet har vi där till exempel. Och så kommer Maggan smygande här ute på ytterkanten. Med en fint, kanske. Ja, nej, men jag tänkte... Vi här på kontoret, vi har en Zlatan-klubb. För vi beundrar honom så otroligt. Ja, ja. Han är så stark när han sparkar på bollen. Ja. Alltså, vet du att det får Zlatan-klubben? Ja, nej, det är ett skämt. Vi skojar lite grann. Boing, boing, boing. Här står skämt som spelar. Jag har inte hela dagen nu har vi inte hela dagen på oss här, Maggan. Så att det var en väldigt viktig bra poäng. Men nu, vi fortsätter prata om Zlatan. Ja, vi går och sätter oss på mitt kontor. Eller omklädningsrummet, som vi säger. Around these parts. Fotarbetet där. Therese, såg du Robin förut på mötet? Ja. Vilket jävla utfall. Vadå? Nej, att han bara går på med internet. Han tror att han är ett geni för att han kan surfa på internet. Är du fortfarande sur för det? Nej, jag är mer orolig för Robin. Alltså. Jag vet inte fan om han håller på att få en knäck eller någonting. Han gick på så att det var... Är det här den enda mjölken vi har? Jag står på Vittemarie på den. Fråga Robin då. Han kanske har någon äcklig mjölk som du kan dricka. Okej, det ska jag fråga. Är det någonting annat du vill att jag ska fråga Robin? Du ska naturligtvis inte fråga Robin. Det var ju ironiskt. Jag var ironisk med dig. Välkommen till den ironiska världen, Therese.
Tack, tack Vicky. Stupid. LOU. Jag är väl bekant med den lagen. Mycket bra lag för övrigt. Men jag kände ändå att jag ville träffa dig in person, Hans. Eller Hasse. Är det okej om jag säger Hasse? Hasse boy. Jag känner att det vore trevligt om vi kunde träffas så här lite mer off the record för att få en mänsklig kontakt. För om den uppstår, då kanske regler spelar en mindre roll. Ja, förutom att vi måste följa dem. Ja, naturligtvis. Det är ju lite lurigt det där med offentlig upphandling. Mycket handlar ju om vem man funkar med på plan, så att säga. Nu vet jag inte riktigt vad du pratar om. Jag ville ta någon minut och bara berätta om vilka vi är här på SKH. Vilka som ni? Företag. Alltså, allt det här står ju rimligtvis i materialet. Ja, siffrorna står ju där. Men den här mänskliga kontakten som jag känner att du och jag börjar på nu, Hasse. Den kan ju aldrig översättas i siffror. Här kommer jag med lite kaffe. Ja, tack så mycket, men jag tror faktiskt att jag men måste... Men nu har ju kaffet precis kommit. Nu har ju kommit här. Ja, nej, men tack så jättemycket. Jag... Liten tår. Ja, men ta en sån här... Det är bra nu. SK-företagsgodis. Det är bra, tack. Vi har hur mycket som helst. Nej. Jag följer dig med ut. Jag följer dig ut, Hans. Jag ska bara snabbt ringa ett familjegrej här som uppstod. Ett ögonblick. Du kan... Vänta. Ja, hej, det är Ove. Nej. Jag har ju sagt till att hon ska ha färdtjänst om hon ska kunna följa med på de här grejerna. Nej, förlåt mig, men jag blir faktiskt väldigt upprörd att min dotter inte får vara med och leka på samma villkor som de andra barnen bara för att hon är CP-skadad. Ja, nu får ni bara lösa det här. Ja, nu lägger jag på. Det är min dotter, Marielle. Hon har en grav CP-skada. Ja, det är inget att prata om egentligen. Det är vad det är och jag ska inte betunga dig med det. Men jag blir så oerhört upprörd över samhällets attityd gentemot cerebral pares. Jag tror kanske att jag hinner ta en kopp i alla fall. Ja, det vore ju förträffligt. Therese. Tack, Therese. Stänger du dörren efter dig? Är du gullig? Ja. Sitter du här fortfarande? Tycker du också att Robin är ett geni som kan surfa på internet, Therese? Men du kan sluta deppa över den grejen. Ove sitter just nu och berättar för Hans Wiksten att han har en CP-skadad dotter. Han har ingen CP-skadad dotter. Nej, han har väl inte det? Han kör på min idé i alla fall. Ja, det verkar så. Tack, Therese. Viking, gör inget dumt nu. Jag ska göra något genialt. Gör inte något genialt heller. Hej! Hej! Gud, vad fina! Jag vet. Oh. De är skitfina, de heter Masoud. Eller hur? Ja. De har kommit till laget av misstag. Masoud! Säg vad man vill, men du är en jävel på brudarna alltså. Va? Till dig. Tack. Ja, så jävlar. Du blev inte ledsen. Va? Nej. Nej. Eller alltså, trodde du att det var... Nej, men jag bara tänkte eftersom att det är alla hjärtans dag. Ja, så. Men det är väl jag. Han har fått säkert. Precis, men vi firar ju inte det längre. Nej. Nej. Vi gör inte det. Det är därför annars hade jag ju kanske... Precis. Men... Jag måste gå och jobba nu, men vi ses sen. Ja. Tessan? Du, vi kan käka med... Vi kan köpa hämtpizza. Jag har många beundrare i många länder. För mig är ju Marielle inte CP-skadad. Nej, nej. Hon är Marielle helt enkelt. Ja, självklart. Punkt. Ingen ska komma och säga någonting annat. Och du ska se hennes leende när jag kommer hem från jobbet. Det går inte att beskriva det. Har ni fått någon bra personlig assistent? Jajamän, en jättefin tjej faktiskt som heter Polly. Hon är från Polynesien. Mm. Och hon och Marielle, det är som ler och långhalm de där två. Vilken variant har Marielle? Variant? Ja, cerebral pares. Ja, naturligtvis. Ja, hon åkte ju på den värsta då, tyvärr. Det var riktigt otur där. Nu vet jag inte riktigt
Vilken du menar. Eller hur, det känns som att de hittar på nya namn på den där stup i kvarten. Ja, det är svårt. Ja, men är hon spastisk eller diskinetisk? Spastisk. Ja, samma som Tobias. Mm. Mm. Hans. Ja? Allt det jag gör, gör jag för Marielle. Varenda droppe tvål som jag får sålt här, det är för att Marielle ska få ett så bra liv som möjligt. Det är kanske därför också som jag försöker pressa priserna så mycket jag bara kan, utan att rucka på kvaliteten. För mig hänger allt det där ihop. Ja. Vi har ju möte imorgon, som du kanske vet. Ja, ja. Och ärligt talat så ligger offerterna väldigt nära varandra. Alltså, ja. Ibland måste man ju tänka med hjärtat också. Som Zlatan brukar säga. Kungen av Rosengård. Jag har en present till dig. Men skit i det. Vi firar inte allhetans dag. Det är fint. Men vill du inte ens veta vad det är? Nej. Jo, det vill du. Det är en kväll i kärlekens tecken. Skit jo, i det. Nej, men vet du, vi kan tända lite candles, fixa lite cozy. Vi kan kolla på Project Runway. Vi kan ladda ner flera avsnitt. Eller hela kvällen kan vi kolla på det. Mm. Ja, du kan få massage. Fotmassage. Mm. Hallå! Hallå, kan alla lyssna på mig? Nu är det någon som har tagit av min mjölk igen. Och jag vill veta vem det är. Jag lånade lite mjölk innan. Det var till Ove och Viksten. Det fanns ingen annan mjölk. Ja, men det är väl bara att gå och köpa mjölk då? Förlåt, det var dumt. Vet du vad, det är så lätt att komma undan bara för att man är ung och söt och har kavaj. Men jag ska, vet du vad, jag ska säga den sak. Så himla ung och söt är du faktiskt inte. Lägg ner. Ja, lycka till på mötet imorgon då. Vi hörs om den där ölen. Ja. Vad fan är det? Det är viking. Viking, det är en annan CP-skadad som jobbar här på kontoret. Jajamän. Med oss. Ja. Varsågod. Ja. Trevligt att träffas, Viking. Ja, trevligt att träffa dig med. All heder, Ove. Fint. Jättefint. Hej då. Hej då, Viking. Hej då. Säg hej då, du Viking. Hej då. Hej, hej. Hej då. Du är så duktig. Hej då. Hej då, Viksten. Hej då. Hej då, Viksten. Ove, varför pratade du med Viking på det sättet? Hur då? Ja, som till ett barn. Och rufsar honom i håret. Och... Vad menar du? Det ska man inte... Alltså, CP har ju ingenting med ens mentala utveckling att göra. Det borde väl du veta? Ja, jo, självklart. Men jag tänkte på Downs syndrom kanske där. Vad menar du? Jag blev lite galet i skallen. Min systerson har Downs syndrom. Ja, det var väl honom då. Jag kanske... Är du ens CP-skadad? Det här var bara en liten pjäs som vi spelade upp för att konfrontera dig med dina egna fördomar. Just det. Som du har. Jag är egentligen helt normal. Ta-da! Fy fan. Helt ofattbart. Woo! Trodde du inte, va? Fan, jag... Svårt att säga hur det gick egentligen.
Vi har en stabil offert. Och även om Viksten kanske går härifrån med blandade känslor, så handlar det inte om privata relationer, utan LOU, lagen om offentlig upphandling. Och den ska följas. Punkt slut. Du.